15 sekunder. Och vi har klart för start, lopp 10. Klart. Ett. Två. Kör. Då har den gått i det tionde loppet inifrån ett Gavoron. Ett Gavoron. Här kommer framförallt tre Mr. Gigolo. Tre Mr. Gigolo till ledningen, andra, fyra Ebulen. Där finns en bit ut i banan, 10 Esprit Fairway längre ner. Så har vi nu galopp för 7 Calais de Greppi. Ur den första svängen, 3 Mr. Gigolo i ledningen, andra, 1 Gavoron. Upp till 500 meter, kilometer, tiden för 3 Mr. Gigolo är 17,5. Först utvändigt då 4 Ebulen. Där i andra utvändigt finns 9 smågodis. Sedan 4 på innen, 2 favorite. Därefter i andra spår som 3 nummer 8 global cut the crap. På innen även 6 stensjöns farit. Sist i andra spår nummer 5 Mr. Shy Guy. Framme i ledningen nummer 3 Mr. Gigolo strax ut för passering 1000 meter. Dit kommer han på kilometer tiden 18,2. Har i ryggen ett Gavoron först utvändigt 4 Ebulen, andra utvändigt för 9 smågodis. Så ser ställningarna ut här när vi är ute på slutrundan. Det är dryga 900 meter kvar till mål för ledande 3 Mr. Gigolo. På gång då via tredje spår nummer 5 Mr. Shy Guy. Strax ut på den sista bort och långsidan nummer 3 Mr. Gigolo i ledningen. Någon längd till utvändiga 4 Ebulen då även nummer 9 smågodis på gång via tredje. Samtidigt så passerar Mr. Gigolo 1500 meter på 18,2 och skärper farten fram i ledningen. Har någon längd till nummer 9 smågodis och nu avancerar upp som andra. In i slutsvängen, 3 Mr. Gigolo leder, 3 Mr. Gigolo och andra 9 smågodis, sedan som tredje nummer 5 Mr. Shy Guy. Så ser det ut när vi är mitt i den sista kurvan, ledning för 3 Mr. Gigolo. 3 Mr. Gigolo leder när vi ska in för upplopp. Där bakom finns nummer 9 smågodis som går ut i andra spår och försöker, men då skärps tempot där framme på nummer 3 Mr. Gigolo. Som sticker undan här med hundringen kvar till mål. Det blir överlägset för 3 Mr. Gigolo. Stensjös favorit. Should've said it before. Try to hide it.
Då har vi resultatet klart ifrån lopp 10. Här segrar nummer 3 Mr. Gigolo och Björn Goop. Tvåan blev nummer 2 Favorite, Peter Ingves. Trea nummer 9 Smågodis, Viktor Roslef. Ordningsföljd 3, 9, 2. Mr. Gigolo, som är uppfödd och ägd av Ekeri Jean-Pierre Barchon med flera, det är Björn Goop som tränar och kör. Det här. Ja, vi matchar ju varandra faktiskt också, ser jag här. Är det någonting du sneglar på? Att du liksom efter Allol i Frankrike, att det där med hästägda dressar, det är någonting du borde ha lite mer av i Sverige? Nej, det är jag inte. Men det har ju blivit en del nya hästägda dressar i Sverige de här sista åren. Så att det är kul tycker jag. Men jag gillar min dress ganska bra också. Billy B är pappa. Och vem är Jean-Pierre Barion? Han är en stor hästägare i Frankrike. Han är även ordförande i Franska Travförbundet. Han är passionerad hästägare. Äger Billy Billy som vann ju flera Cornelier. Han har även haft priamrikvinnare. Och han satsar otroligt hårt på både svensk travsport och på framförallt fransk travsport. Hur korsades era vägar då? Av en slump via en annan hästägare, Anders Ström, stallkurant. Han introducerade oss tillsammans för många år sedan i Frankrike. Och sen då fick jag Mr. JP i träning av honom och den första hästen. Och det var ju jättebra. Och sen har jag flera andra. Vad är det här för häst då? Han är väldigt tuff. Han har inte världens finaste stil, men han är ganska tuff häst. Han har bra inställning, han är hård och rejäl. Han har tagit lite tid med honom, men nu så funkar det bra. Grattis! Tack! Björn Goop avslutar kvällen här med Mr. Gigolo.